Ska SM-guldet delas ut idag till Linköping eller får vi ett femte? Vi ska följa det här först. En femte avgörande match imorgon också. I så fall på Sveriges Television. Den sändningen. 18.00. Nieminen. Enkelt för Suompe. Hörrni, klockan 20.00 så kommer vi att gå över till SVT 24 så att ni är förberedda för det. Följ med oss i den här förhoppningsvis dramatiska fjärde SM-finalen. Vi vill ha underhållning, spänning ända in i det sista. Bra gjort av Osawa. Melinda Olsson. Återigen riktigt bra. Melinda Olsson. Wernbloom med ett underbart defensivt arbete än en gång. Altman. Brooke Stacy. Oops. Dribblar i utsatt position mot Stenberg. Wernbloom vinner den kampen också. Ja, jag pratade med Ylva Martinsen som är förbundskapten. Hon sa det att om något är det några år, Murén, Wernbloom fortsätter så här så spelar de i domkronorna. Ja, det ska de absolut göra. Med deras arbetsinsats som vi har sett nu där man följer till punkt och pricka det man har pratat om. Det vi vet att de här tjejerna ska stå för det spelet så ser jag det som en självklarhet att de kommer vara där uppe och fightas. 14 minuter spelat har den andra perioden när vi har 2-1 i vitklädda Linköping i den fjärde SM-finalmatchen. Och 2-1 i matcher också alltså till Linköping. Först i 3 segrar totalt. Jenny Irikoski på isen nu. Jag fick ingen över den. Irikoski. Fällman hinner inte riktigt fram med där med långa klubban. Alltså uttagen i VM-truppen. Fällman trots 2 stycken hjärnskakningar den här säsongen. Tappar ni igen. Och Winberg fanns där framme för en eventuell styrning. Winberg. Och tappar ni vann tillbaka pucken. Så som hon agerar så är hon den bästa forwardspelaren i den här finalserien. Du sa Winberg va? Förlåt. Nej, jag sa Tappani. Tappani. Tappani, ja absolut. Vi sa ju det redan innan. Hon är den som är viktigast för laget offensivt egentligen. Hon kommer in med en stor pondus. Och bara blotta, liksom, hennes blotta närvaro på isen gör att Linköping lyfter sig. Utan tvekan. Men det är inte bara hennes offensiva kompetens vi ska prata om, utan det som utmärker sig mest i den här matchen, det är ju det defensiva. Hon vinner tillbaka puckar överallt på isen. Ja, hon följer ju hela egentligen så som vi har lyft hela Linköping, att de spelar ett väldigt bra defensivt spel. Hon inordnar sig i det och gör jobbet. Hon gör hemjobbet precis som vem som helst. Och det är viktigt att en spelare som kommer in sent, som Tappani gjorde, att hon också följer det, att det inte kör sitt eget race för att hon är någon slags superstjärna, utan hon bevisar ju egentligen varje byte att hon är en spelare som gör skillnad, men som följer de övriga, det som är bestämt. Marchment spelade fram där till Altman. Återigen mycket bra hemjobb, backchecking där, inte minst av Brooke Stacy. Så att det var fler spelare, vitklädda än orangeklädda spelare i Linköpings försvarszon. Linköpings omställning till försvarsposition, också en poäng som vi kan plocka fram här. Det är ett mycket inspirerat Linköping som uppträder när Melinda Olsson sätter fart och rundar. Det där var nära en bentackling. Och så faller hon där. Det kommer en avblåsning direkt. Nu gick det med Melinda Olsson som har varit bra i den här matchen och var också bra i den förra finalmatchen. Ja, det tände till här. Publiken irriterad vid några tillfällen nu över de uteblivna avblåsningarna i samband med vissa situationer som kunde ha renderat utvisning. Ja. Se där, nära är det. Hur går det nu? Wernbloom här. Mot Melinda Olsson. Ja, jag såg faktiskt inte det som en utvisning. Jag såg det nog inte nu heller egentligen. Det är en liten knuff innan, men Melinda gjorde inget större initiativ att bromsa heller. Och hoppade mer eller mindre innan hon fick knuffen där. Så att nej, domarna gör helt rätt bedömning där i varje fall, enligt mig. Nordin